Hej och välkommen ska just du vara till dagens film. Och vi ska lyssna på värmen. Nej, inte hela dagen. Jag ska låta er åka med här, ska vi titta. Jag var med min 404 pickup hos en gammal vän till mig, kan vi säga. Och han tyckte den var härlig och jag sa, ja det är den. Ja, vad är nästa projekt med den då? Det vet jag inte, sa jag. Jag skulle behöva ha en, jag letar efter en huv. Behöver inte vara perfekt, men en huv som, för den jag har är ju, det finns ju många undrat vad det är för fel på den. Det finns inget kvar, alltså hela framkanten är borta på den huven. Och det är bara spackel. Och sa han, ja då kan du sluta leta nu för du har just fått den. Ja tack, den är inte bra men du får den. Ja, här är den. Det som var lite roligt, det nämnde han också, det är ju att de här är ju hela. De får vi gängrensa sen. Kanske vi tar ett verktyg som jag har svarvat och gör det med. Ja. Den här filmen kommer ju alltså då handla om att försöka göra ordning i huven. Så långt vi kommer idag. Så det behöver inte vara något. Det kanske inte blir någon superlång grej det här. Den kanske är så dålig. Men eller så är den så bra. Ja, den ser bra ut. Kromlisten har ju lossat så den är ju lite paj. Spelar egentligen ingen roll. Det ska inte vara någon kromlist på en U10. Alltså en pickis. Här ser jag ju att det finns en skada på den. Men det måste väl bara vara att ta en dolly på baksidan och hamra till det. Och punkta lite. Ja, jag förstår vad ni tänker nu. Blästring, lackering. Den är så långt gången huven så att jag tror inte det är någon idé. Alltså ska man göra ordning sån här huv, här inne är det dubbelplåt och in här. Ja, du måste ju näst... Titta här, vad som händer nu. Den har släppt där. Det där fästet där. Ja, det är en liten grej. Som sagt, det kommer vara lite jobb på den här huven. Men... jag förstår vad ni tänker, plocka så här, en blästrare här, epoxygrunda. Nej, alltså den har ju börjat överallt. Så att jag tror vi gör så här att vi håller lite lätt utkik efter en bättre huv någon gång. Det var en kompis till mig som har fabriksnya huvar, men jag tyckte det var lite synd på den här bilen. Så min tanke är att vi ska rädda den här huven och sprayburksmåla den i den orangeaste, nej inte orangeaste, men den färgen som liknar den orange på bilen bäst. Och den heter 2004. Det är den man får fram om man går till färgaffär, billackerare. Och ja, jag har köpt några dyra sprayburkar först. Nu har jag köpt på Biltema samma 2004. Ja, den passar skapligt. Ja, har man röd grundfärg blir den för mörk. Har man grå grundfärg blir den för ljus. Så att jag har tänkt med någon epoxygulaktig sak, fast givetvis på sprayburk då, för det kommer sprayburkas. Här vet jag inte om huven ska. Ja, den ska nog se ut sådär. Den ska nog vara knäckt där. Den här funkar. Det här har ju börjat släppa på min. Så jag har ju svårt att öppna och stänga huven. Det är ju lite därför jag vill ta tag i det här just idag. Så det vi börjar med. Det är att jag ska behandla. Jag ska slipa av. Stålborsta alla skruvar. Dra på rost och lösa det på dem. Och se om jag kan få loss det. För att den här. Den där är ju till kromlisten. Som för övrigt sitter här. Och jag vet nu, personnördar, jag ska inte ha kromlist på kombi. Eller på kombi, jag ska inte ha kromlist på pickup. Men jag kommer nog ha kromlist i alla fall. Without further ado, som de säger amerikant. Så stålborsta, rostlösare och ta bort kromlisten till att börja med. För den måste ändå bort. Visst, man hade kunnat maska den, men det är ju enkelt att ta bort den. Ta bort dem där. Och sen ta bort kromlisten där fram också. Så får vi se, vad är det för skick? Är det värt att hålla på? Det ser bra ut tycker jag. Men lite reparation. Och jag måste ju säga det också, för det är många som har påpekat det. Det kommer svetsas. Det kommer nästan svetsas i ganska många filmer. Men det kommer svetsas i den här filmen, garanterat, om vi ska göra ordning i huvudet. Då vet ni det. Nu kör vi. Det ser lovande ut. Det ser ut som skruven är i mässing. Eller vet du, muttern är i mässing. Och det vore ju smidigt. Och det var inte 8 i alla fall. 5,5. Ja, där har vi det nog. Ja, jag känner att kromlisten att den släpper. Jag drog av värmen lite nu för nu är det ganska varmt här inne. Jag vill inte ha så varmt. Det är ju, jag tror inte vi hinner måla någonting idag. Jag har bara en sprayburk. Jag tror inte det räcker med orange färg. I alla fall. Sen ska vi ju skava, som lillen smek säger. Vi ska ju skava på huven.
skava. Nej, sko skavas igen. Så där, då ska alla clips här bort. Jag tar bort dem, tar det här bort. Det måste vara 8 i alla fall. Lägger vi på lite rostlösare. Det här gillar jag med den här, att man kan köra, man kan faktiskt spruta upp och ner. Jag tycker det är jäkligt bra faktiskt. Oj. Det var ju nästan. Oj, det här är ju nästan oförskämt lätt. Ser ni? Ja, de där släppte ju. Så den här åker där. Hur ser det ut under kromlisten, tänker ni? Jo. Jag måste säga att jag är ganska nöjd över resultatet under kromlisten. Jättefin. Däremot så vet jag inte om det blir fult utan kromlisten. Jag tror inte min har riktigt de här inbuktningarna egentligen så här. Så jag kanske måste ha kromlisten i alla fall. Frågan är ju det här. Om man bara ska stålborsta och linolja det, eller om jag ska köra stålborste i vinkelslipen och försöka sen att grunda på någonting. Mm. Jag ska i alla fall inte linolja det innan man lackar huven, eller lackar, vi ska sprayboxmåla, men innan vi sprayboxmålar huven, för att det kommer bli problem, för då kommer linoljan att svettas fram och det kommer bli tråkigheter. Det är väl här det ser lite trist ut, men... Så där, och sen gör man så här. Och så blåser man rent det där med tryckluft. Då duger det där till linolja och pensla på. Ska man nu ha någon färg på, ja, en enkomponentsfärg kanske funkar, men ska man nu ha någon färg, ja, man var nästan blästra. Ska man ha tvåkomponentsfärg på epoxigrund, jag skulle säga att man vill ha rent först. Annars kommer den ändå komma tillbaka. Så jag ska fundera på. Det lutar lite åt nu att vi försöker att laga den här. Så den, jag vet inte om det går att se på kameran för att gunga ju. Men så den här sitter fast. Och jag är inne på, för jag känner ju att den sitter ju runt här inne. Jag är inne på att försöka borra här. Han är släppt där. Men jag försöker att ögna och borra ett hål här. Och hamnar rakt på det här. Då kanske vi bara kan sätta en punkt där. Det är ju den tanken. Men det kritiska på dem är ju gängerna här. Så att jag tror det här är M6x1. Jag vet inte. Jag ska kolla det. Och sen ska vi gängrensa de här. Får vi se. Så ser mitt verktyg jag har gjort ut. Det är en svarvad aluminiumhylsa. Den är lite grov här egentligen. En set-screw. En skruv där så jag kan skruva in i gängsnittet. Jag gjorde bort mig när jag gjorde den här, ska jag känna, jag kommer till det sen. Avfräst yta, en stål, jag vet inte om man kan se det, men en stålinsats där. Och sen en vanlig, med två, den här epoxy limmad i här, så de här går aldrig att dela igen då. Jag tog ett gängsnitt i alla fall, och gjorde bort mig. Jag tog ett från en sats jag hade, alla satser jag har jag ju inte köpt på någon, alltså jag vet ju inte vad det är köpt, för det är ju loppisprylar allting. Det är olika, någon är gul, någon är blå från Biltema. Jag tog bara en ur den här gula satsen. Och jag vet inte om ni kan se det, men hålet är för stort. Den var några millimeter större än vad den här är. Det spelar egentligen ingen roll, men det är något som har stört mig. Så då sätter jag bara över den här så här och så gänger jag. Då kan jag ju utan att gänga i hål och såna grejer och... Anledningen till att jag gjorde den här, det var att jag skulle gänga ett hål på 404 bak drivaxeln. Och då kom jag inte åt. Och du vet, man sitter med svetstänger alltså på gängsnitterna och både på gängtappar och allting. Och nej, det blir inget bra. Så nästa steg är ju att göra någonting till en gängtapp som är ganska långt då, som jag ska kunna använda. Och det är ganska enkelt. Nu ser ni att de här var ju mest fula bara. De här var ju inte... än så att de behöver. Däremot så är den här lös. Jag kan ju inte trycka så mycket, men ja, jag kan ju gänga ner den för hand så här. Så att det här var inte... Det var ingen fara just på de här i alla fall. Men jag gör så här nu på alla 8 så att jag ser att de är schyssta. För att man kommer bli jättebesviken sen när man håller på bilen och ser att man inte får dit det. Då har man lagt ner väldigt mycket jobb, för det här måste man ju då såga upp. Det här är ju gjort när huven var i 2 delar innan den sattes ihop. Så de här är lite viktiga när man byter huv på 404.
Ja, som ni såg, jag gick loss lite och slipade den flagorna kan vi säga. Jo, det går ju igenom till metall. Jag tänkte nästan bara att vi låter det vara så här och sen spraygrundare när vi är klara. Det blir ju ett tunt lager grundfärg och sen får jag lägga på något rostskydd senare. Man skulle ju vilja öppna upp och in emellan, men det kommer man inte kunna. Men alla flagor är borta, det är jämnt och fint. Så att jag tänker vi ska ta fram limpistolen som jag säger. Limpistolen för plåt. Försöka rikta den där och sen ska vi försöka att borra oss ner här och hamna i det här järnet så vi kan... Jag tror ju att det har suttit punkt, att om jag känner med fingrarna in här... Chansa på den. Ja! Ser ni? Där! Limpistol! Klart! Då har vi löst den. Dollyn i det här fallet blir samma som hammarhuvud, men det spelar ju ingen roll. Jag tror faktiskt huvudet är knäckt. För att det är nästan så att där ligger någon lott. Han har nog fått sig en törn någon gång. Men jag punktar några punkter där. Och sen får det vara bra. Ja, nu ska inte jag skrika så jag ska ta av mina hörselskydd. Nu är jag klar här på den här sidan. Den här punkten kommer alltid synas där, men oj. Vad det blir tokigt med den här lampan. Men det spelar ingen roll alltså. Däremot så ser jag nu att det är ju en rostskada där och kanske ett hål. Frågan är om jag ska spackla den. Men jag vänder på huvudet sen och så gör vi den från den sidan. Jag tänker mig nu att jag blåser rent här. Och sen drar jag på lite spraygrund bara i en komponent. Jag tror det blir någon slags, vad ska vi säga? Ja, enkelhet för enkelhetens skull kan man väl kanske inte säga, men... Och sen kommer jag dra på linolja eller kanske marinfett här innanför när det väl sitter på bilen sen. Men jag tror vi gör så. Jag blåser rent och sen så grundar vi lite. Det var smuts. Men det är en liten bula här. Men det låter vi vara. Ni ser här. Det är ett jack. Där ska jag nog slipa och försöka lägga i lite svets. Annars är den faktiskt väldigt bra. Det finns små imperfektioner i den. Och fram. Men jag kommer inte bry mig. Jag kommer nog bara våtslipa den. Och sen måla. Ja, jag tror det. Tanken är ju bara att den ska fungera. Och det kommer den ju göra i många år. Jag tror inte vi ska lägga ner i och med att det är rätt tunn under överallt. Så jag tror inte det är värt att lägga ner för mycket. Ett par sprayburkar och sen får den gå helt enkelt. Så att ja, jag lagar väl den här skadan då får vi se. Om vi kan hitta något kul där. Så där. Då tror jag att vi är på det klara med det här. Det kommer inte... Det där slipar jag till. Det är inga problem. Ja, jag förstår. Ni funderar på vad håller han på med. Och han vet ju inte själv. Men han har ju ganska roligt. Det är väl det som är det man ska försöka med. Den där vet jag inte ens om jag ska försöka få bort. De här är så pass porösa så att jag är nästan rädd att ta bort dem. Det är nästan bättre att låta dem få bli färgade. Ja, nej, men jag skaver på, som Lilian hade sagt. Jag slipar, våtslipar, tills jag tycker jag är nöjd. Och sen så ja, drar jag på lite grundfärg helt enkelt. Nu är den slipad med först 240 torrt här fram. Sen är det ju 320 blött och sen 2000 blött. 320 blött hade ju räckt, men ja, nu har jag ju torkat av nu när den är glansig, men... Det blir något hinnertvätt nu. Man klart, man skulle kunna ha stått och spacklat i varenda por här, men... Ja, jag tror inte det har någon betydelse på det stora hela. Välkomna till Linus Lackerarverkstad. Det enda vi gör här är att lacka bilar. Nej, det gör vi inte, men... Det här är farsans gamla högtalarställningar i aluminium. Så, som jag brukar säga, de här, de har hör i gamla tjoa. Så att de
Det är en av dem för agera, som så här, och sen värmen blåser på där och ja. Tinnertvätt och lite grundning. Slammigt värre på första lagret, men det torkar nog till, så ska ni se. Då ska vi skaka burk. Mixman skakar åt mig. Haha. Första lagret ser för jäkligt ut. Men det kanske blir bättre under loppets gång. Det får vi hoppas. Nu ska jag gå ut. Vädring pågår. Vädring pågår. Det är två lager och jag kom ju en bit här på det tredje. Och som ni ser på det tredje så börjar det täcka. Här har vi fortfarande bara två lager. Och sen tog färgen slut. Så här nere är det ju på kanterna. Så att jag har sagt till en väldigt trevlig person som heter Britta. Jag har frågat henne om hon kan stanna efter arbetet på Biltema och köpa mer färg. Och det kunde hon. Ja, om man ska vänta så här länge emellan så... Jag trodde en spraybörs skulle räcka, men orange och gul och såna grejer, det täcker ingenting, så det gjorde det ju inte. Hade det varit en röd eller annat, då hade det ju täckt, eller svart, eller... Men strunt samma där. Ska man vänta för länge mellan lagerna så ska man ju mellanslipa. Men det här är ju inget sånt som spelar någon roll, för den här färgen kommer ju... Jag kommer stänga av, stängt av värmen här, så jag kommer stänga av den då, och så att den får... Så det blir lite kallare där inne, och har man tur då så har det inte härdat 100% och då... Jag har aldrig haft något problem med det, med såna här grejer, men med billack och sådär så vill man ju köra, inte kanske vått i vått, men ni förstår vad jag menar. Du vill inte på en tvåkomponent att det ska ha härdat 100%, för då måste du slipa upp det igen. Samma med gäller egentligen epoxygrund. Epoxygrund när du är en sak och sen två veckor senare ska måla den, nej, då måste du slipa upp den. Men, det här är ju inte det skicket, det här är ju bara att jag vill visa att man kan med enkla medel få en sak att bli bättre. Nu väntar vi på Brittan. Ja, nu är det lite senare, samma kväll, och Britta har kommit hem med färgen. Jag sa, köp två sprayburkar, det kommer ju bli en över då, för det går bara åt en. Nej, det gjorde det inte. Hur jag gjorde så var täckte det inte, det var randigt, jag tyckte inte att det var snyggt. Så att, nu ligger det i stort sett 2,5 sprayburkar på. 3 kanske nästan. Nej, 2,5. Och ja, jag vet inte om man kan se det, men... Lite apelsinigt är det, och det är svårt med den här biltemafärgen tycker jag. Det här är ju inte billack, alltså bättringsfärg, utan det här är ju deras hobbyfärg. Och den tycker jag är sämre. Köper man deras bättringsfärg, då är det ju, går det att få jättefina resultat på mopeder och på allting. Våra lagningar, oh, jag vet inte, man kan se den kanske så här i lampan kan man se det då, men det spelar mig absolut ingen roll. Här är det och inget spackel som jag sa. Insidan då, nej, gjorde inte så mycket åt den. Lite blanksvart bara drog jag på, bara täckfärg. Tänk att vi ska rostskydda den någon gång sen. Det är schysst att den har en tunga liksom, huvuden i alla fall. Alla kanter och allting är målat, det är rikligt med färg. Det är mera, vad ska man säga, det är mera prio på mycket, mycket färg än på resultat, om man säger. Torrsprut, nej, bryr mig inte så mycket. Nu verkar det som att det inte har blivit något torrsprut, men ja. Problemet med de här hobbyfärgerna blir att du har ett mindre tryck, tycker jag, i burken. Så du får inte, har du... Precis när de är nya, då får du ju högre tryck och då funkar det rätt så bra, men så fort det börjar dala ner lite, ja, då blir det sämre, det blir lite apelsinigt. Men, ja, den kanske håller sig stängd i alla fall. Problemet som jag sa, jag vet inte om jag sa det tidigare, men det är ju att när man åker nu 90 blås, ja, det gör man aldrig, men om man åker 80, då helt plötsligt så pluppar ju huvuden upp, för hela det här har ju liksom släppt, hela den här balken här har ju släppt i framkant från huvuden, och ja, den är ju lite ledsen, som en gammal trasig sko. Men det här får vara så här nu i natt. Den får härda. Nej, det gör det inte för en komponent. Men den får torka. Och ja, jag vet. Två komponent, avfettningar, då är det bättre då. En komponent kommer inte klara lika bra. Hela bilen är en komponent. God morgon, tänkte jag säga. Nu är det morgonen dagen efter. Bilen är inkört, värmen är på max. Nu ska vi se om vi kan få bort lite frost och imma. Och det har vi fått. Som ni ser, den här huvuden ser bra ut. Den här problemet med den är ju... Att den har ju ingenting här under. Och det vet jag, för att allt det här, hörnerna, om man säger 5 cm upp på huven, det är glasfiber. Ja, det är ju givetvis lite plåt kvar, men det mesta här är glasfiber. Och det har jag gjort för att man inte ska skära sig när man öppnar huven, och för att det ska se någorlunda kul ut, så hittar en annan huv. Slangarna har jag redan slitit bort igår, så jag ska lossa dem där. Och sen ska vi faktiskt vänta på Britta. Så ska Britta få hjälpa mig här när hon har tid och lyfta dit den andra huven.
Och sen ska vi börja montera ihop lite emblem och sådär då. Vi lägger traser här. Eller gamla handskar här. Och den här huven är ju inte ett dugg rädd om. Den har ju ingen roll. Jag har inte sett någon skärmarna heller. Men... Det var precis kan jag säga. Det var tungt. När man visste långt ifrån sig själv. Men nu är den i alla fall borta. Men den nya fina viljan och kanske Britta ska vara med och fixa med. Tänker ni, vem har hållit på och sprayat orange på det här då? Jo, det är både jag och dem innan. Så att det vore just nu, vet inte jag. Nu ser inte jag er skärm om ni är i fokus. Men jag tycker det är snyggt. Lite uppputsning. Och försöka flytta ett av de här klipsen. För det fattas ju på den nya huvudet. Försöka ta ett från de gamla, men det kan nog värma lite med tändare och lyckas fiska ur. Främt. Vi gör så här under tiden också. Vi lägger på, det här är vanlig motorolja. Jag lägger på, de här gängen har vi gjort rent. Jag tänker att det får inte kärva sen när Britta och vi ska dit det. Jag har försökt sätta dit klipsen på huvudet, men den hänger på den här ställningen. Och det gungar och det far. Och nej, jag vill inte, den kommer åka ner. Så det får vi göra tillsammans sen. Den här listen som ligger här, den har jag svetsat igår. Det var ju hål i den. Och jag tänkte att där lägger jag igen hålen och snyggar till. Ja, vi får se. Det kanske vore snyggt att ha den. Det märker vi nu för liten huvuden. Så att nu inväntar vi Britta. Den är inte tung, utan det var... Ja. Och så vänder vi så. Och sen så... Ska den där fyra nu vara i hålet där. Då kan du släppa ner huven lite mot dem där. Så att... Jag hoppas att det är samma gäng. Det har inte jag kollat. Ja, det var det. Ja, och då jobbar ju vi på här. Nu ska jag justera in huven. Det är ju kanske inte absolut roligaste, men mycket tidsförödande. Frågan är om jag ska försöka sätta huven som de gamla skruvarna, muttrarna här, satt. Om det kan gynna oss, det vet jag inte. Jag ska prova det i alla fall och se. Och är det så att det går så är det bra, och går det inte det så då får vi justera. Jag skulle säga att kameran... Ja, den ger nog ganska mycket rättvisa ändå. Den är i vissa lägen så här lite för ljus. Och flammet ni ser, det är ju torrsprut och det finns ju... Jag försöker, ja, jag kanske inte framgår i kameran, men... Det kommer gå att polera till det om man vill, men hela bilen är ju rinnig och torrsprut, så spelar ingen roll. Vi har ju samma problem som vi hade den förra huven, och det är ju att den passar inte här. Ser ni det? Där passar det inte, och där passar det bättre. Och det tror jag har med skärmar att göra, för som ni ser så är det ju svetsat här. Och jag tror aldrig det där kommer att... Det har ju för sig ingen roll för mig heller, men här ser det ut som glipan ligger skapligt. Här ligger den ju kanske något högre där än där. Han skulle kunna upp lite huvuden, men ja. Och här ligger ju glipan också helt perfekt. Det roliga är att det här och det här, det är samma färg. För här var den ju rostlagad och bara grundad. Det här dit och allt det här är samma färg. Så det ändrar sig lite under tiden när man... Och där var grå, vad heter det? Gul grundfärg här också. Så här är också samma. Så den kanske ändrar sig, jag vet inte. Jag ser det väldigt tydligt på kameran, jag vet inte om ni kan se det. Se om vi kan poppa hudden då. Nej, det kunde vi jäklar inte göra. Jag måste ta lite försiktigt där så jag inte drar sig under vajen, men den sitter fast. Man kan alltså justera här. Det här är låsmuttern där ni ser där nere. Och sen kan man justera huven, men det här är så rostigt så den här måste tas bort och så måste allt göras rent. För den ska ju träffa där i. Och sen ska vi ha på lite fläsk där och grejer. Nu har jag hållit på en del kan jag säga. Och jag vet inte riktigt vad jag gör. Nu har jag ju fått det här, stänger ju första läget, inga problem. Andra läget, inga problem. Man drar i spaken, huvvajern, make jokes.
Då går han upp lite grann, som det syns på kameran. Han kommer upp första klicket på de där två. Och sen så lyfter jag här. Då kommer han och sen så. Men han, om man gör så här, allting funkar perfekt. Förutom att jag skulle dra lite mer stunds i fjädern, så när jag drog in spaken skulle han komma upp mera. Men då får jag den inte perfekt här. Jag har tittat på gamla bilder i min telefon. Och ja, nej, då låg ju huvudet omlott här. Så det var inte perfekt innan heller. Jag tror hela felet är här. Deras svetsning här och det här. Jag tror vi får släppa det. Jag tror inte vi kommer få det så perfekt. Och det har ju ingen anledning att ha på den här bilen heller. Så perfekt behöver det inte vara. Så att, men jag har hållit på så här nu 10-15 gånger och provat. Och ja, jag skulle vilja att den liksom kom upp i det där läget nu med spaken. Men nej, jag tror vi får ha det så här. Ja, jag tror det. Flups var det. Nu gick den lätt igen. Jaha, de är allihopa är... Allihopa är åkbara här. Oj. Oj, den bucklar nästan huvudet så. Och så lilla skruven där fram och en liten bricka. Vi ska dra den där 5,5 så mycket mer. Lite plastklips. Får. Ska det vara en täckbricka där eller? Kanske. Då var de klara. Jag tror nästan jag struntar i den, för jag har ju inte de andra kromlisterna, så det blir bara dumt mot grillen. Jag sparar ju dock till den gången, ifall vi någon gång vill ha alla kromlisterna, då kanske vi sätter dit den. Annars känns det bara som det här är skitsamlare på något vis. Ja, det är jag med tjej, men... Nästan färdigt. Vi har ju inga spolare. Det är ju ganska viktigt att ha spolare. Så det kommer vi nu att se till att fixa. Och då sitter ju de här på. Här är ju fulla med orange färg. Vilket vill säga att det sprutar inte så bra. De här satt på huven. Jag kan tycka att de är rätt så festliga. De är kromade. Det är några gummibrickor där. Så jag ska ställa mig och göra rent de här, tänkte jag. Se om jag kan få liv i dem. Nu har jag grejat. Jag har gjort rent dem. Jag har borstat dem i stålborst i alla gänger och satt dit. Och... ja, nej. Men då passar ju inte slangarna. Och allt det här är ju i den dimensionen ända från pump. Så det kommer ju bli jättemycket sämre om man... Åh, ja. Men då har vi två som där till annat bygge. Då ska Linus gå i stashet. Så man har, han borde ha ganska mycket sådana. Så att jag ska se om jag har några sådana spolningsgrejer. Och sen spolningsmunstycken. Annars får vi ju ta dem orangea. Men jag vill helst inte göra det. Där fick ni finalprodukten på bild. Och här är den så att säga. Ja, nu är jag klar. Och det här var ju från stashet. Det här är några sådana med dubbla sprutar i. Vart det jättesnyggt? Nej, jag tycker ju att de andra kromade hade varit snyggare. Men å andra sidan, det är en bruksbil som ska användas. Då är det ju bättre med 4 strålar istället för 2. Ja, vi får väl se om vi ska polera huven. Jag tror ju inte den här bilen ser ut som övrigt i färgen. Den är ju väldigt apelsinig och sådär. Men det spelar ingen roll, den är ju orange. Det passar ju bra. Det är svårt här inne att få det att framgå på kameran. Speciellt nu när den är fuktig också på taket, men... ja, lite ljust, men som sagt, vi får se vad det blir när färgen får torka lite, för att den kommer att ändra sig något, för det har det gjort på alla andra ställen där jag har svetsat och lagat bilen i flak och där. Då har man först tyckt, herregud, det här blir inte bra, men sen efter någon månad så tycker man så här, ja men det där var ju faktiskt helt okej. Så att med facit i hand får vi se, vi kanske, om vi nu ska fortsätta med den här huvuden, matta ner den och grunda den med någon röd färg först och sen kör på den igen om vi tycker det här blir alldeles för fult. Jag är bara jätteglad över att jag har en rostfri huv som kanske inte flyger upp i farten och håller på. Pluspoängen med detta förresten. Tänk vad mycket plåt vi har nu att rostlaga bilar med. Ja. Så är det. Tack för att titta. Hoppas du gillar det. Som ni ser, det var ju ett snabbfix som skulle ta bara några timmar. Det tog ju då typ 2 dagar. Men jag är nöjd med resultatet. Hoppas du som tittar också är det. Vi hörs och syns i nästa film. Ha det bra. Hej hej.